Ja, vi provar den här 15 foten igen här. Ja, vi satt på en ställtlina. Det är en ställtlina som är 60 fot. Väger 56 gram. Jag tror att det kommer att kasta riktigt bra. På den här linan har jag nu klippt av den gamla landvägen. Det känns det här fantastiskt fint. Vi provar igen. Jag får inte till det riktigt. Jag har lite mer tryck i bakkasten. Allt är svårt när vinden kommer bakifrån. För att den pressar ju ner linan på den tiden. Nu lyfter den, får vi se. Nu blir det bra. Ja, det är inte mycket skjutlinjer kvar. Men det är kanske som du säger, John, 60 fot och några gram till. Ja. Men lite svårt att bedöma här också för att vinden är så störande här. Men det är inga problem för spurt att orka med. Men det är inte riktigt det trycket som jag önskar. Som sagt, men längden, jag kastade bland mig 70 fot, men det tycker jag är för långt för mig. Det känns inte riktigt bra. 10 gram till hade varit bra. Det fick jag till det, när man ser hur det stannar upp. Ja, kanske 10 gram till någonting, ja. Men samma längd. Ja, ja. Sen började det bli väldigt jobbigt, tycker jag. Det är ju olika. Men det är jävla trevligt spöjt. Ja. Det fick jag ont. Så ja. Ja, det kastar så fruktansvärt alltså. Ja, det går riktigt långt. Nu har vi ju en ganska bra medvind här. Men då ser man. Det går att använda spöjt till det mesta. Från korta skaggetlinjer efter långlinjer. Och där får vi nog vara nöjda för dagen.